Om du inte har fått tillgång till din skarpa kurs så kan du redan nu börja bygga din kurs i en testkurs. Och den är ganska enkel att skapa. Du går in på konto, inställningar och verktyg. Och är det så att du behöver jobba med att skapa material för flera kommande kurser, rekommenderas att du skapar en testkurs för varje kommande skarp kurs. För att jag själv ska se att det är en testkurs så skriver jag test framför. Likadant på kurskod, jag kan till exempel skriva test och sen den riktiga kurskoden efter. Sen klickar jag på skapa kurs och på bekräfta. Och då skapas testkursen. Se att den finns längst ner här. Och vill jag ta bort en av mina testkurser så klickar jag bara på radera här. Och det ska du bara göra om du är helt säker på att du vill ta bort testkursen.